Hej, välkommen till NHL 23. I förra avsnittet så mötte vi Luleå då i den, ja det var väl den fjärde matchen va? Och vi vann faktiskt med 3-2, väldigt tuff match, väldigt jämn match. Men ja, vi tog vinsten och ja, vi var ju nästan piskade till att vinna den matchen, så det var skönt. Idag ska vi möta dem igen då på hemmaplan igen, tror jag. Jag tror det är två raka hemmamatcher här nu. Så ja, det står ju 2-2 i matcher liksom. Det är bara att se till att det står ja 3-2 då efter den här matchen. Helt enkelt. Det vore ju väldigt, alltså ja, denna matchen är ju otroligt viktig egentligen. För liksom den som vinner denna får ju matchboll nästa match. Och ja, då blir det ju pressat läge för andra laget liksom, som förlorar denna matchen då. Så vi vill inte vara det laget som förlorar, så mycket kan vi säga. Vi vinner teckningen direkt i alla fall, det gillar vi. Gör att vi, ja, vi har varit lite sådär faktiskt, hittills. Första matchen var bra, sen var det katastrof. Sen lyckas vi vinna en match nu då, senast här, men nej, vi måste spela lite bättre om vi ska ha... Oj, åka offside där. Vi måste spela bättre om vi ska ha en chans. Så är det. Nu kommer Suomela. Till Hjalmarsson. Laleggia prövar skott, varför inte? Han måste bara göra en liten paus. Så där nu kör vi igen. Pang! Tacklas direkt såklart. Suomela nu blir väl lite hakad här kan jag tycka, men... Vi krigar på i sargen, nu ska vi se. Oj, oj, oj. Fin räddning av Ortio här, ganska... Ja, han gör det ganska enkelt för sig själv där. Nu ska vi se. Ja, det blir en lite halvbra passning till Pettersson. Då får vi jobba hem istället. Gäller vi med här nu. Oh, fin räddning. André nu. Blir lite pressad, men... Vi löser det ganska fint. Ja, den läser han Connolly. Nu gäller det här att vi är med, som sagt. De är tuffa Luleå, de har gjort första målet i nästan varje match, tror jag. Men det är lite skitsamma. Det är så 2-2 i matcher. Det är det som är det viktiga. Fröberg nu. För detta HV-spelaren. Mili kanske kan... Nej, får inte undan pucken. Bra där av Borgman. Fin klubba. Mili nu, Donovan. Skickar upp den, men... blir inget bra av det där. Nu kan vi kontring istället, 2-1. Men Borgman täcker fint. Oj! Nej, det där var inte så bra. Vi måste upp några nivåer här. Nej, det är bara att börja spela lite hockey nu. Nu kör vi Lenz. Vi har pucken. Han har varit bra för oss, Lenz. Men, ska se om han kan göra mål nu kanske. Lenz. Han trycker sig förbi. Lenz! Åh! Vi stoppar. Nu vinner tillbaka pucken. Här har vi Pettersson. Nej, det var Forsberg var det. Men, det gick vidare. Så ja, Donovan. Engsund. Till Foppa. Foppa åker igenom. Har med sig Engsund. Första krysset var ledigt där. Jag borde siktat där. Det var helt ledigt. Ja, vi spelar lite bättre nu, men skulle behöva göra ett mål. Gärna denna perioden. Inyo. Till André. Prova ett skott. Kunde gott. Aldrig fel att skjuta. Tycker jag. Eller ja, ibland är det lite dumt kanske, men... Där var det rätt, tycker jag. Förlorade den teckningen där, men...
Det är bara några sekunder kvar. Det kan inte hända så jättemycket. André. Ja, och där perioden slut. 1-0 till Luleå, som sagt. De har ju första målet i nästan varje match. Det var väl första matchen som vi gjorde, ja, när vi vann 3-0. Då gjorde inte de något mål, liksom. Men annars hade det varit de som har tryckt på från början, så det är lite dumt. Vi kanske måste, ja, nej. Vi får köra lite mer, ja, framåt lutat här nu. Nu kör vi. Måste vara påkopplade liksom. Nu kör vi. Hjalmarsson. Det är av en pucken. Ja, det blir utvisningar på... Vem kan det vara? Kommer av? Nej. Nicku någonting. Ja, det... Det tackar vi för. En slashing blir det. Ja, vi har haft problem med powerplayet, men... någon gång måste vi väl få det att lossna, tänker jag. Så ja. Aleggia. Till Donovan. Tillbaks till Aleggia. Donovan. Suomela. Slänger in pucken, men Lassin inte tar den. Ja, vi måste... Jag vet inte. Lite högre passningstempo, lite mer förflyttningar och sådär, så kommer vi nog få hål på dem. Suomela vinner den. Klockrent. André. Borgman prövar skott, men det blir ingenting egentligen. Det är ett väldigt dåligt skott. Det var nog att se det från Borgman. André nu. Till Pettersson. Mili. Skickar ner till Borgman. Där ja, André. Blir av med den lite grann, men vi löser det fint ändå. Här kommer Borgman prövar skott och den går in! Suomela styr in den. Ja, det är härligt. Det är inte mycket svårare än så. Men få puckarna på mål bara, så brukar det hända grejer liksom, så är det ju. Och där står ju Suomela. Helt rätt. Omöjligt för Lassen att ta den. 1-1 i matchen. 2-2 i matchserien. Helt jämnt. Budke nu. Till André. Där uppe har vi Suomela! Suomela! Och Pettersson är där också, men... Lassinantti, han... Han kommer i position där. Han har varit helt dum. Suomela tekar igen, han har varit bra nu. Senaste. Ska vi se. Borgman. André. Till Suomela. Till Pettersson. Suomela är också där, men det blir Pettersson igen. Hjalmarsson skickar iväg ett skott. Budke är där. Laleggia vrider runt. Prövar skott där också. Oj, den han räddar den. Pettersson. Skickar till Suomela. Budke. Hjalmarsson skickar iväg ett skott. Ja. Men nu spelar vi fin hockey. HV-hockey skulle jag till och med vilja kalla det. Bra där av Budker. Fin tackling också. Ah, den går ut i zonen i alla fall, men... kunde blivit någonting där. Oj. Så ja, Hjalmarsson är på plats. Ja, tur att han är vaken, Ortio. Kom igen nu, Mili. Ah, vi förlorar den. Bra där av Tedenby i alla fall. Så ja, Donovan. Donovan med väldigt bra fart. Kommer sig Tedenby där inne. Men den går förbi. Mili. Tillbaka till Tedenby. Ah, det blir inget bra av det där. Fastnar på sargen. Den är väl ändå Donovan först på, jajamensan. Oj, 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 vad är det för passning? Sandberg blir trippad. Tyckte jag, men tyckte inte domaren.
Edemy. Nej, dålig passning. Oj, vilken räddning. Vilken räddning han gör. Oj, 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 oj. Det gäller att komma ut ur zonen här. Engsund. Prova skott och där, Nettinen. Nettinen, nej, jag missar. Sandberg i mål! Oj, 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 oj. Vilket byte vi gjorde där. Vi först var de nära att göra mål och sen kontrar vi ju missar friläge och på något vis hittar vi in pucken här i mål på något sätt. Vi får förbi Tedenby och så till Sandberg och blev nästan lite förvånad att den gick fram liksom. Men ja, här är det var bara att blunda och skjuta. Lite så. André Borgman till Nettinen. Bra, ett skott där, ganska bra skott. Hårt skott. Då leder vi matchen. Kan gå ner lite nu. Vi behöver inte pressa riktigt lika hårt när vi leder, tycker jag. Ska fortfarande spela anfallshockey liksom, det är inte det, men behöver ju inte ge bort några chanser så. André Borgman. Här uppe har vi Lenz. Foppa var där, men han var inte riktigt redo att ta skottet här, tror jag. Nu ska vi se här vad som händer. Bra klubba av André här. Lenz. Foppa nu, 6 sekunder kvar. Ska vi ta på någonting? Jag tror inte det, va? Tackla lite, varför inte? Nej, men mycket bättre period från våran sida. Den passningen är ju faktiskt väldigt snygg. Faktiskt. Även om jag ska vara ärlig med att säga att jag jag siktade inte på Sandberg. Jag siktade på, alltså jag ville passa till Tedenby. Men ja, jag ska inte klaga. Härligt, vi vinner ännu en tekning. Här kommer han, Somela. Ah, det var menad för Pettersson här, men gick inte riktigt. Pettersson igen. Nej. Och nu då? Bödger i mål! Ja, ah, det är fint är det. Oj, oj, oj. Ja, två mål från första linan den här matchen. Ja, det är fint skott. Fint här ju. Pettersson. Jag vet inte riktigt om det var meningen så, men lite så tänkte jag nog. Jag tryckte på den här så man åker bakåt lite, då blir det som att man ska skjuta nästan. Så, ja, nej. Snyggt. Laleggia. Här uppe har vi Bödker. Till Pettersson. Oj, oj, oj. Pettersson igen. Pettersson, men de är stabila defensivt i Luleå, det är de faktiskt. Visst, vi har ju tre mål, men det är ju starkt av oss snarare än vad det är dåligt av dem liksom. Oj, nu ska vi se, Hjalmarsson. Skickar upp den till Bödker, men det blir svårt där, va? Nu ska vi se här. Oj, Laleggia slänger sig och täcker. Och Mili där också, härligt. Oh, den var inte så himla farlig egentligen. De missade mål med ganska många meter. Nu ska vi se. Tedenby. Nej, dålig passning. Tror jag lyfte hans klubba lite grann där. I så fall var det en väldigt viktig klubblyftning. Nu ska vi se, Mili. Mili! Mili skjuter i mål! Oj! Ja, vad ska man säga? Just nu ser det ju väldigt bra ut. Samtidigt vet vi att Luleå, de är luriga. Alltså, de kan vända snabbt. Men det är ju helt klart ett väldigt snyggt mål. Väldigt snyggt mål. 4-1 alltså. Som det ser ut nu, då kan vi avgöra i Luleå nästa match. Men ingenting är över. Här kommer Sandberg. Sandberg till André Borgman.
André prövar skott och den styrs av Mili. Verkligen väldigt bra läge där. Sandberg nu då. Till Mili. Till Lenz. Oj, vilken chans. Oj, oj, oj. Hade vi fått lite mer lyft på det skottet där. Alltså, ja. Fått upp den i taket liksom. Då hade det varit mål. Skulle jag vilja säga. Samtidigt hade Lenz en lite, ja. Han hade ju felvänd klubba för det skottet kanske. Men ja, André. Får inte iväg skottet. Nätter den istället. Till Lenz. Lenz prövar ett skott. Finte. Fick ändå rätt mycket yta att gå på det. Nej, nu känner jag att nu spelar vi som vi ska liksom nu. Det är klart de kanske. Ja, jag vet inte. Det är inte så att de prioriterar defensiven just nu kanske så. Men jag tycker ändå att vi spelar bra. Borgman blir hakad lite grann. Nettinen, Foppa, Borgman. André blir av med den lite grann. Men han löser nästan det. De kommer inte till någon kontring i alla fall. Det är bra. Fin tackling av Borgman. Oj, inte så smart där kanske. Oj. Nej, får inte iväg den. Så jag orkar ju ta den. Härligt. 2 minuter kvar nu av perioden. Vi kommer nog lösa det här va? Nettinen. Försökte snurra där. Men var precis att det inte gick. Kinemin får ner pucken i zonen. Men jag tror inte de kommer hitta på sig jättemycket va? Engsund. Donovan. Lindbäck tar med sig pucken fint där. Lindbäck tar med sig Vigneault. Men det blir ingen skott. 40 sekunder kvar nu. Jag tror det är ganska lugnt. De måste göra 3 mål på 40 sekunder liksom. Ja. Det händer ju inte. Kanske gör 1 eller 2 möjligtvis liksom. Men nej, det gör de inte alls. Engsund till Vigneault. Som löser det där fint. Tack med Hansson. Hansson till Vigneault. Ja, det är bra läge här. Oj, vilken tackling. Open ice. Det är det man vill se. Oj, bra täckt av Engsund där. Hansson trycker till. Här kommer Vigneault. 2 sekunder kvar. 1 sekund. Pang. Nej, men det är gött. Solklar vinst. Visst, de gjorde första målet. Och då var det lite tufft där i början. Men sen sköljer vi ju över dem liksom. Det är ju, ja, det är utklassning skulle jag vilja säga. Andra och tredje perioden. Den, alltså det är verkligen, ja, den är vacker den passningen. Ja. Härligt. Då gör vi väl så att vi avslutar videon då. Streamen kommer ju fortsätta såklart. Men ni som kollar på videon i efterhand, ja, ni får vänta tills kanske imorgon, eller jag vet inte när jag släpper dem här riktigt. Men ja, tack så mycket för att ni kollat. I nästa avsnitt så ska vi ta oss till semifinal om vi vinner då mot Luleå på bortaplan. Och ja, jag tror vi gör det faktiskt. Så ja, om ni gillar videon så gärna like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då! Och vi kom till spela bäst.